Första regeln, prata inte om tentan. Andra regeln, prata inte om tentan. Jag har tränat hela året. Min termin litar på mig. Min termin stöttar jag. Ring 112 så påbörjar jag HLR. Säg till min guide att jag älskar. Alla medel är tillåtna för vinst och ära. Det är viktigt med gemenskap och det är där vi är här.